För det första så tycker jag det är beklagligt att Ilmar Reepalu inte verkar vilja ta något svårt ansvar för den situation som har uppkommit i Malmö. Det verkar som att det alltid är någon annans fel. Antingen är det regeringens fel eller i det här programmet så skyllar han på Mona Sahlin också. Och sen försöker han peka på andra, i detta fallet då Helsingborg och Göteborg. Och för det andra då så tycker jag det är extra allvarligt när han hävdar att i Helsingborg och Malmö har gått lika många mord de senaste 2 åren. När sanningen är något helt annat. Jag är bestört över att Ilmar Reepalu agerar på detta sätt. Det känns inte alls bra eftersom vi är 2 städer som normalt sett samarbetar gott.